Hörrni, fan, idag ska vi spela in en så trevlig vlogg så att ni fattar inte. Tintin joinar oss och matchar dagen i ära Nordic Feels julkalender. Och det är inte bara Nordic Feels julkalender jag ska öppna, utan det är även Filorgas. Men jag har ett litet mission till mig, eller hur? Jag ska inte öppna luckan förrän jag gör någonting som jag inte gjort på länge. Eller skjutit upp. Ja. Så här har vi en väldigt trevlig lucka. Ni vet att jag älskar Filorga. Och här har vi Nordic Feel. Och alltså de är fyllda med så trevliga produkter. Alltså det är allt från parfymer till hudvård till hårvård. Ja, Nordic Feel då, inte Filorga. Hörrni, Loisan 25 ger er också 25% rabatt. Och det gäller även julkalendrarna. Så nu sätter vi igång. Ska vi börja med de här mjölbaggarna? Ja, jag tycker också det. Okej, ni vet ju att jag hade ett problem, eller vi hade ett problem att vi beställde här mat och så hittade vi maskar i påsarna. Först trodde vi att det var likmaskar, det var inte thank god, utan det var sådana här mjölbaggar. Men såklart har ju det hunnit sprida sig till våra torrvaror. Och alltså jag har skjutit bara så länge, så jag har inte velat öppna det här, utan de skåpen har varit stängda. Men jag smygstartade igår och tömde skafferiet. Så att vi ska liksom in med nytt, det kommer inte ske idag, men jag ska tömma det här och dammsuga och rengöra de här lådorna, för det har jag skjutit upp så länge. Tack för att du bringing me the stuff, Tindy. Okej, då börjar vi. Är du beredd? Ja. Först suger vi upp de här. Nej men gud. Vadå? Jaha, jag trodde det var mjölbaggar. Jaha. Nej men gud. Ja, hjälper du? Där igen. Ska jag skjuta dem till dig? Och sen ska vi in här då. Är det där en död mjölbagge då? Så det här är så äckligt, you guys. Titti, ska vi lägga i den här lite snitta? Det är gjort, det här är det jag behöll. Men det finns ju, för jag behöver väl köpa lite spaghetti och lite makaroner och så. Oh my god, jag är så spänd, jag har ju inte öppnat den här. Jag hoppas att det här är saker som kommer få mig att känna mig fräsch. För att idag är under all kritik. Oh my god. Åh, oh, gud, då ska jag alltså leta efter lucka nummer. Och vilken lucka ska vi ta? Ska vi ta lucka nummer 5? Eftersom att det är Todds födelsedag. Och det är 15 november. Gud vad lyxiga små påsar. Okej. Reconstruction elixir. Tintin, titta på den här. Okej, en hårolja. Den här ser riktigt trevlig ut. Nu ska jag ju ändå duscha håret, så vi kan ju ändå testa den. Så att vi känner den luktar och allt. Oh my god, kom, lukta. Oj vad gott. Oj. Gud, den var typ inte så fet. Det var trevligt. Oj, vad gott den luktar. Oh my god, typ så här. Alltså, kan du säga vad det är den luktar? Det luktar... Jag tycker typ att det luktar... Utomlands. Eller hur? Alltså, lite solkräm, fast det luktar... inte dåligt. Jag tycker det luktar typ lite kokos. Ja! Oh my god, jag älskar kokos. Ah, okej. Okay. Och nu då? Okej, okay, titta här. Här ska vi öppna. Det är en bok typ. Vi kör femman här också då. Är du redo? Alltså förlåt, men det här kunde inte komma mer lägligt. Vi behöver ju sova med tänt. Eftersom att Tintin har nattskräck, så hon sover med tänd lampa. Och häromdagen fick jag sova med ett par kalsonger på huvudet. För att det var så ljust. Så jag bara gick och letade i bussens garderob och drog ett par kalsonger över huvudet. Fan vad skönt. Okej, till nästa uppdrag. Vad ska vi hitta på nu? Okej, det är en utmaning jag letat efter. Alltså så länge. Okej, you guys. Titta. Alltså så trevligt. Rengjort. Alice undrar om man behövde så mycket grejer, men det är ju vitvinsvinäger, det är balsamvinäger, vit balsamik och lite tabasco, lite starka såser, lite sån här där. För att väl man ska göra sushi någon gång, det kommer vi väl aldrig göra, men fisksås. Och mitt favoritmatcha pulver. Jag är nöjd. Okej hörni, någon skvallade till mig och sa att lucka 12. Är det?
day mask for instant glow. Mm. Gud, från mitt favoritmärke Lammgrip. Mm. Oj, Tintin. Ska vi ta på en sån mask idag? Mm. Ja, vi ska vi det. Ska vi gå och sätta på den direkt? Vi ska bara öppna nummer 12 från Filorga. Okej, är du redo? Är du redo? Ja. Oh my god, ja. Om det här är vad jag tror att det är. Det här är ju som en tanning gel. Och gud, jag behöver allt det här idag, känner jag. Alltså, jag är så fresh. Ja, men exakt, den är så tinted gel. Snälla, sluta prata. Tinted gel, vem är jag? Alltså, Tan Stimulator CX. Och det här är ju Filorga, alltså allt de gör är ju magi. Så den här måste ju vara fantastisk. Ja. Ja, men ska vi börja med masken? Ja. Ja. Okej, man ska inte tvätta av den, så man ska inte ta så mycket som jag gjort. Men nu sköljer jag av händerna så tar jag upp det. Den här felten kan bara glida in, jag behöver all fukt jag kan få. Kolla! Något jag har skjutit upp väldigt länge och vattna vårt stora fikusträd. Så att det kan vi faktiskt göra. Och det måste göras, för det var inte gratis. Nej. Okej, okay, gör ni? Nej. Då blundar vi. Nummer 16. Okej. Okay. Oj, vad svårt. Jag kan inte gissa vad det här är. En liten tub. Okej. Okay. Ah, vänta. Ready Steady Glow Daily AA Tonic Water. Det är så sjukt, för jag vet att Buster hade ett ex som alltid fick så mycket kommentarer av hennes hy tydligen, för att hon använde mycket AHA-syra då, för att det ger ju typ en väldigt mycket glow. Gud, den här vill jag verkligen testa. Då ska vi testa, eller vi ska öppna nummer 16 på Filorga. Alltså, du är... Hur kan man ha nej? Nej, då säger jag nej till dig. Där är 16, oj det var en liten lucka. Titta vad liten. Liten och söt. Times Eye Filler, min favoritkingri. Men Tintin, jag måste ju få ha händerna framför dig. Jag älskar den här. Alltså det är min number one eye cream. Så att, gud vad trevligt att få den i travel size. Sluta med international. Alltså, international. Woo! Vi ska flytta på Mini Cooper. Det är en bil som har stått där som Buster har lånat av sina föräldrar. Som har stått här i all fucking evighet. Och nu ska jag göra min enda uppgift som jag gör det här mötet. Rensa efter min pojkvän. Så att nu ska vi köra tillbaka Mini Coopern till Busters pappa. Men först måste vi fylla på vatten. Är du redo, Tintin? Får jag en puss? Oj, vilken. Du ser det här gula locket där. Jag ser tre. Där, ja. Det? Ja. Och... Hur fan får man loss det här då? Är det barnlåd? Fortsätt att vrid. Tryck ner och vrid. Alltså. Ja. Och så fyller du upp den fullt med vatten. Ja, det är vatten i, men jag fyller på så att det är ännu mer. Ja. Och sen är det bara tuta och köra. Ja. Då ska vi se. Länge sedan man körde manuell bil. Men det här ska nog gå finemang. Då ska vi se. Den startar, det är alltid positivt. Säkerhetsbälte. Och inte backa på någon bil. Nu känner jag mig som Hanna Friberg i Marbella i pepptaker. Kör inte på något. Backa ner, se att det inte är någon bil i vägen. We're on the road, you guys. Check to the next mission. Okej, hörni. Nu är minikopen tillbaka lämnad och vi ska öppna lucka nummer 20. Oj. Förlåt, men det här är därför man älskar julkalendrar. För ibland får man en ny produkt man testar som man typ helt plötsligt älskar eller hatar, men då vet man det. Men man får sina favoritprodukter
i miniformat, alltså i travel size. Nu har jag ju fått då min ögonmask från Filorga som jag älskar, men och den här nightmasken från Sensai har ju jag i big pack. Alltså det här är så trevligt. Jag längtar till att packa och åka utomlands. Alltså förstår ni att bara lägga upp allt så här fint och ha bara mini, alltså det här. Och en grej också, spara de här när den här tar slut, så fyller ni bara på från den gamla. Alltså det är så smart. Okej, nummer 20 Filorga. Keep them coming. Jag är ju blind. En liten minigrej, det ska vi se här. Alltså, fast jag är ju ett fan av Filorga, så jag kommer ju säga att det här är min favoritprodukt. Men en CF Night Mask, den har jag ju också. Alltså det här är så trevligt, alltså den här är så bra. Den här ska du ha när du sover och så ska du vakna upp och bara se helt fantastiskt ut. Jag har inte haft på den, men ni fattar. Så lucka nummer 20 Filorga och... En till grej jag har skjutit upp så länge, det är... vår soffa som jag täckte med filt, men det är ju så här massa chokladfläckar och vi ska ju ha gäster i helgen. Så att jag måste tvätta den här, så att det är next on the to-do list. Men det är ett monster. Jag skulle vara igång alltså. Nu så medan vi väntar på att överdraget tvättas, så ska vi åka och panta burkar, för det har skjutit upp väldigt länge. Så att vi har gjort ett mission. Nu ska vi åka in till stan och försöka bocka av, köpa krokar, hämta en brandbil och köpa en Byredo tvål. Ja. Och det är tre grejer, så att jag ska få öppna i så fall. Ifall det här går på vägen ska jag få öppna fyra luckor när jag kommer. Så pantat, hämtat upp brandbil. Skulle ha köpt krokar, men de hade inga krokar, så det kunde inte göra. Men vi köpte lite doftljus och sånt till kontoret, eftersom att min pojkvän förvärrar hela kontoret med sin doft. Jag skojar, gud vad elakt. Men han håller ju på med spraygrejer och sånt där. Ja, men har vi köpt lite trevligt nice till kontoret, så det ska vara lite mysigt när vi sitter där. Så vi har ju ändå gjort tre saker nu då. Och nu åker vi då till Mörby centrum för att se om de har krokar, för då är det den fjärde. Hoppas. Jag har hämtat lastbilen med vårs upp till 12. Jag har köpt tvål. Jag har köpt knoppar. Jag har pantat. Och jag håller på att tvätta överdraget i soffan. Så det är 1, 2, 3, 4, 5 luckor jag ska öppna. Okej, alltså jag kommer ge mig på det. Jag kommer ge mig på lucka nummer 24. This motherfucker. Gud, det här känns som att det är något i stor pack. Det kanske inte är, men vi ser. Jag bara, ingen aning vad det är. Men okej, det här är alltså ett serum. Oj, cool. Cool flaska. Gör man nu då? Vänta. Okej, man vrider. Nej men gud, ja. Man vrider alltså på den här. Ja, ja, okej, vänta helt efter. Kolla här. Oh my god. Oj, my god. Oj, my god. Ska vi testa den här? Glider in lätt i den. Gud vad trevligt. Doftar det gott också. Den var jävligt cool flaska måste jag säga. Det gillar vi. Okej, ska vi ge oss på nummer 13. Jag tänkte säga halvvägs till 24, men 13 var det första jag tänkte. Nu är jag liksom redan alla luckor. Nej men alltså det här är ett skämt. 13, okej, vi hittar 13. Är det ett läppglans eller mascara? Jag tror mascara.
High Impact Mascara, alltså Kitching. Gud, aldrig testat Clinics mascara. Spännande. Do we know if they're good? Alltså, sluta! Usch! Alltså jag är så peppad, vi fortsätter, vi bara kör igång nu. Nu har vi fan förtjänat att öppna, vi tar nummer 6. Förtjänat att öppna så mycket som möjligt. Oj! Nej men gud, det här är då en sheet mask tror jag. Och inte bara en sheet mask, det är bara med mig 2. Perfect for girls night. Nej men alltså, lägg! Glow return... Nu måste jag ju prata engelska, fattar ni väl för att det är så bra idé. Glow returning sheet mask, den här ska ge glow. Och den här ger liksom moisturize boosting sheet mask. Gud vad trevligt. Den här åker direkt. Jag har ett skåp i mitt badrum som är bara massa sheet masks. Som på tjejkvällar när vi är hemma, då bara slänger ut. Och folk älskar att komma hem till mig just för att jag har så mycket hudvård. Så att vi brukar ha som en ritual att vi alla sminkar av oss ihop. Sätter på alla produkter man vill sätta på och bara fixar sig. Och så ja, masker och allt. Så där kommer ju tjejerna bli jätteglada. Ska vi ta 15? Alltså 100% då att jag kommer hitta 15 sist av alla. För att alltid när jag väljer ett nummer så är det ju den som går sist. Gud, jag är så spänd, jag vill öppna allt nu. Kommer ni kunna hålla er till jul i frågan? Alltså det tror jag fan inte. Det kommer fan inte jag kunna göra. Jag kommer slita upp det här paketet så fort jag stänger av den här loggen. Alltså det var ju självaste. Okej hörni, i lucka nummer 15 scrub and detox. Och så, nej men alltså på riktigt, jag har letat efter en skrubb hur länge som helst. Så alltså, det här var ju som att vinna på lotto nästan. Alltså gör du så här bara, först klicka in. Va? Ja. När släpper du det här? Alltså ja, jag kommer ha smygöppnat en kalender innan. Vadå, vill man inte, va? Man vill ju veta lite. Ja, men tänk om jag skulle säga till Tom, mamma har gjort en julkalender till det här. Och i lucka 1 ligger en bil som låter så här. Och i lucka nummer 2 då är det en brandbil. Sen så blir det en major show. Ja, men lite kul kan man väl få. Jag har ju massa luckor kvar att öppna. Nej, jag tycker det är dåligt. Tycker det är dåligt. Så dåligt tycker jag. Okej, hörni, för Lorga. Gud, alltså who am I? Jag kommer ju ta de största. Okej, Optin Eye Patches. Gud vad trevligt. Alltså, love it, love it, love it. Okej, nummer 22, för där såg jag någonting sticka ut. Alltså, förlåt, men det här är julafton. Alltså, det här är ju sjukt. Jag älskar det. Oxygen Peel, också en peeling. Fan vad trevligt. Gud hörde mina bönor. Jag fick öppna 4, eller hur? För jag gjort 4 saker. Okej, en Time Filler Night. Ni vet ju att jag fick... Time filler for eyes, då är det här alltså matchande ihop. Alltså förlåt, men hur mysigt man ut och reser åt mig det här. Okej, en sista. Ska det bli... Ska jag öppna nummer 24? Nej, det gör vi inte. Scrub and peel for body. Alltså, gud jag visste inte ens att de hade det. Gud vad trevligt. Tänk typ man är utomlands, jag är i Paris typ i december, runt om solen börjar gå bort, man skrubbar, tar på ny, alltså så trevligt, jag vill öppna fler. Jag öppnar en till, sen för fan då. Alltså, det är så trevligt att få såna här små, det här är micellärvatten. Och jag vill också säga det här, jag beställde ju hem Filorgas micellärvatten från Nordic Feel i såhär big tub, och det är den här. Den har ju då alltså typ blivit utsedd till en av de bästa. Alltså jag har ju googlat det hur mycket som helst. För att jag bara, vad är den bästa micellärvattnet man kan tänka sig ha? Och this was the answer. Ja. Trevligt. Hörrni, soffan är snart klar. Vi håller på att sätta upp en spegel. Vi ska flytta. Vi ska flytta det här. För vi har ju köpt krokar till det. Bort upp här. Och alltså my work here is done. Jag känner typ att vi, alltså den här dagen har varit så produktiv. Så att jag kommer öppna 2 till per kalender. Hör ni det? Nummer 22, och jag vet precis vad det innehåller. För jag känner bara på utsidan att det innehåller min favorit. Alltså nu gissar jag i och för sig. Från Bam Bam, alltså Bam Bam Brazilian, eller vad heter den? Alltså den här är legendarisk. Alltså den smakar, jag har inte ätit den. Men den doftar pistage. Oj, alltså...
Det är en body lotion eller body cream. Jag har använt den sen jag kommer ihåg att jag fick först hem den när jag blev gravid med Todd och gjorde ett samarbete med dem, alltså 2017. Så länge sedan, och så länge har jag älskat den här produkten. Alltså så glad. Nu går jag lite på formen här. Och det här är nummer 18. Nail polish remover. Oh my god, vänta. Ska du sticka in? Doppa ner fingret i den här. En i taget, vrid sedan varje finger mot svampen tills lacket är borta. Fungerar på både naturliga och konstgjorda naglar. Oh my god, jag visste inte att sånt här fanns. Det är det som är så nice med julkalender, att man aldrig vet vad man får. Och att man inte, man har ingen aning om att saken ens finns, hallå. Nummer 1 och 15. Gud, den här har jag aldrig testat. Det är alltså en primer. Gud vad trevligt. Alltså den är matt och går in lite som en kräm. Och man känner verkligen att det är en primer. Nej, gud vad trevlig. Gud, längtar till att packa ner den där. Jag som bokar en resa inom snar framtid. Sleep and lift. Okej, okay, en till mask då antar jag. Doftar också så gott. Alla deras produkter doftar så. Alltså, det doftar, alltså till och med primen luktar som att man typ varit på spa. Mm. Okej, okay, jag kommer ju förmodligen slita upp allt det här nu. Men jag tänkte, ska vi gå igenom typ lite vad jag har fått? Det tycker jag låter som en bra idé. I Nordic Feel så har jag ju fått väldigt blandat. Och det tyckte jag var extremt trevligt. Så vi har liksom både hudvård, hårvård, vi har masker, vi har för kroppen, ansiktsmasker, vi har skrubb, alltså vi har en mascara, nagellacksborttagning, alltså det är väldigt mycket här. Jag är väldigt spänd på att testa den, för att jag tror att jag tror det var en annan, men den vill jag testa. Den här, för det var den här som innehöll AHA-syra, va? De är extremt taggade på att testa, och sen har jag fått lite favoriter. Superkul ju. Och i Filorgan har jag då fått, alltså väldigt mycket, det är ju hudvård obviously, men lite skrubbar, micellärvatten, peeling, olika masker, men även nattkrämer och ögonkrämer och deras otroliga eye patches och en sån här som jag kommer sova med ikväll. Gud, nu ska den här trötta tjejen bara hoppa in i en dusch och göra sig snygg och fräsch. Jo, det jag vill säga, glöm inte bort min rabattkod hos Nordic Feel. Den ger er 25% rabatt och det är Loisan25, gäller fram till 14 november. Nordic Feels julkalender är ju till ett värde av 4625 kronor. Men blir er för bara 1399 då, minus eller plus min rabattkod på 25%. Så dra av 25% på 1399, jag kan inte natten. Men det är ju en perfekta julkalender för er som typ bara vill, ja men typ få lite överraskningar och få testa något nytt. Och liksom, ja, man får ju en väldigt blandad treat. Filorgas å andra sidan, den är ju värd 2225 och ni får den för 1495 plus då min rabattkod. Jag skulle säga att den här kalendern är nog antingen för någon som älskar Filorga, som är ute efter deras travel packs och ja men bara älskar Filorga, eller för er som inte har testat Filorga och får testa då alla deras produkter så ni får se vilken det ni faktiskt älskar. Alltså Filorga in my heart, ni vet ju att jag dör för deras produkter. Så att jag tycker verkligen att, ja men jag tycker jag älskar båda julkalendrarna. Bra jobbat hörni. Och det har varit kul att göra den här vloggen också. Vi har fått mycket gjort idag och ni har fått hänga med på lite allt möjligt. Men det var lite kul att ha, det borde ni också ha typ innan ni öppnar varje lucka inför december, att ni gör någonting som ni velat göra länge. Alltså det kan vara vad som helst, typ panta som jag gjorde. Men alltså någonting som har stört det som ligger på to-do-listen. Alltså älskar to-do-list. Så det var allt för mig, puss och kram.